Jag ska göra paj. Jag var handlat tidigare på ICA Maxi och blev så sugen på att göra paj. Så jag köpte hem lite grejer och fullkornspaj, deg. Ja, det finns ju färdigt. När man har jobbat hela dagen och gått i regn konstant. Ja, det kände jag inte för att göra en egen deg. Eller pajskal, som man nu kan kalla det också för. Så det här är väldigt enkelt. Jag satt på ugnen på 200 grader. Den har legat framme i cirka 10 minuter här på köksön. Så nu ska vi rulla ut den här. Och sen har jag då en rejäl hög, vad ska man säga, pajform. Ja. Vi börjar med att rulla ut den här. 25 centimeter cirka är den. Och innan jag lägger dit den på isformen så tänkte jag nagga den, picka med en gaffel lite grann så här. Vissa tycker inte man ska förbaka de här, men jag tycker att man kan göra det faktiskt en liten stund i ugnen. Och det kan vara bra att ha pickat det så här så det blir riktigt bra. Ska man smörja formen? Ja, det kanske man ska. Nej, enligt paketet så behöver man inte alls på något sätt i världen smöra formen. Så vi tar väl en sån här pajform och ställer här på skärbrädan. Och vi försöker få dit pajskalet, pajdegen, så bra som möjligt. Och degen som sticker över kanten, vi börjar med att vika den. Vi ska då skära väck den med en vass kniv. Nu gick degen sönder lite i ena hörnet här. Då kan man laga. Så. Så nu tycker jag faktiskt att den är perfekt. Nu tar vi då kniven och skrapa av. Men förgreda en liten stund, det hade jag tänkt göra. För jag vet med egen erfarenhet att det kan bli lite svampigt i pajskalet annars. Jag har gjort lite fältstudie på det, testat mig fram. Så. Perfekt. Vi naggar till den lite här också. Tjoff in i ugnen en liten stund. Kanske 5 minuter. Men under tiden kan vi då fixa till vad som ska vara i fyllning. Jag har då här Lönneberg grillad skinka, sådana här smörgåspålägg, 2 paket. Man vet att man får. Man kan ju ta valfritt här alltså, men jag tycker det blir gott med just kyckling. Och gör vi så här med båda paketen. Så det blir rikligt med kött. Det gäller att akta fingrarna så man inte skär av dem. Det vore lite onödigt, jag behöver dem imorgon.
broccoli, vit sparris. Jag sprang och letade efter vit sparris i butiken. Finns inte ens frys, det finns inte färsk. Så vad är det för problem med butiken? Varför tar de inte hem? Ja, konserverar på glasburk. Ja, så fick det bli. Och vi ska ha lite tomater. Diverse olika färger hade jag tänkt mig. Vi kan ta så. Och dela dem då på längden så det blir som två båtar eller halvor. Sen har vi då den vita sparrisen som tyvärr inte fanns färsk eller fryst. Så vi får väl dela upp den i lagom stora bitar. Precis. Broccoli delar vi också i mindre bitar. Och sen har jag då rivig mozzarella som jag köpte där, som jag tänkte ha även på toppen. Men jag ska göra en äggstanning. Mjölk och ägg. Lika många det är, efter, har du 3 deciliter mjölk så har du 3 stora ägg. Jag kör 4-4. För att vara säker att inte jag gör för lite. Men jag tror 100 på att den här fyllningen jag gör nu, den kommer vara mer än tillräcklig. Så, och sen har jag hällt upp mjölken i en bringa, 4 deciliter, 4 stora ägg. De ska då vispas ihop. Allt detta hann jag göra medan pajskåret gräddades i ugnen. Det kan tänkas att det behövs gräddas lite tid. Men jag ska gå bort och kolla. För den kommer pipa om 3 sekunder. Där. Vi kan ta i lite vitpeppar i äggstanningen. Likaså salt. Så, nu ska vi ta ut pajskalet. Pajskalet är klart. Nu ska vi fylla den. Så jag tänkte börja med att lägga lite kyckling längst ner. Till att börja med. Kan varva. Broccoli. Så det blir lite spännande så att det inte bara blir en och samma sak. Vi lägger en liten här mitt i så. Och sen tar vi vit sparris. Det är någon tendens när jag har levat på burk att den blir lite så där slimy att ta i. Men det kommer lösa sig i ugnen. Skinkan kycklingen. Jag kan inte kalla den för skinka för det går ju inte. Lite mer grönsaker. Kan lägga på de sista broccolina. Jag har använt mig av fryst som har tinat upp och haft sig.
Vi ska även ha mozzarella, men jag kan öppna den. Och så ska vi inte glömma tomaterna. Jag tyckte Västerbotten och ostriven var rent för dyrt. Men jag gillar mozzarella. Och sen har Västerbottenost en tendens att ta över lite grann. Nu tar vi i lite tomater. Kan spara några och lägga på toppen. Äggstanning. Riven ost. Det mozzarella, det gör väldigt mycket. Och så avslutar vi då med några tomat. Halvor placerat på osten. Skjuts in i ugnen. Ja, cirka en halvtimme på 180 grader. Kanske lite till. Men det går ju att kolla med en sticka. Men då är pajen klar. Det är dags att ta ut en bit och äta. Och så, när de stått där 5 minuter på bordet och svalnat lite grann. Väldigt varm. Men någonting sådant. Vi ska väl blåsa på den onda. Den är väldigt varm. Så tar vi en liten provsmakning. Men först ska vi presentera. Låt mig presentera en kyckling broccoli sparris paj. Lite sparris också. Utsökt, väldigt gott. Man kan ta en liten sallad till när man känner för det, men det är nog med grönsaker i den, tycker jag. Så tack en gång för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas verkligen jag idag på ett eller annat vis inspirerat att göra kycklingpaj. Så ses vi i kommande klipp. Får ni ha det. Tja!